morgon på er och välkomna till dagens vlogg. Jag precis har vatten i ansiktet och mitt hår är lite galet, men klockan är i alla fall 13.21. Jag vaknade klockan 10 av att Tarzan skällde som en galen. Mamma skulle typ ha något möte här. Som ni är omvaknade nu, så det är skönt att få massa sömn, så jag är mig jätteutvilad. I alla fall, när jag vaknade för andra gången idag så har jag fått en snap från min kompis Linnea om att min mamma är med i senaste avsnittet av Peter Kommentär. Dödsmisshandeln på Ricardo Compagiani. Och jag bara, va? Hon bara, först ska hon bara säga att hon är med i senaste avsnittet. Så du gick kolla det. För mamma brukar vara så väldigt aktiv i... Och har hjälpt väldigt många läkare från Sverige som har fastnat. Eller som har blivit oskyldigt liksom, straffade i andra länder. Till exempel Ignacio Fikru. Som hon bor med på nyheterna om. Och som jag har gjort en video om allting. Jag kan länka den. Där kan du höra mer vad som hände. Men han är en svensk läkare som fastnade i Etiopien, tror jag. Och nu har jag fast där för att han inte gjort någonting. Och lite sånt där brukar jag hjälpa till med. Jag försöker få så här, att hjälpa fångar. Hon håller på med en kille i Afghanistan också. Så jag tror det handlar om det. För då hade det varit såklart att det var min mamma som var med. Men nu så här, en dödsmisshandel. Alltså visst, hon är ju läkare. Men jag bara, så här, va? Och nu har jag faktiskt mamma. Hon du visste knappt om det. Hon bara, ja det är väl nog typ. Jag vet inte. Jag ska ju så på avsnitt nu. Jag är lite rädd för att jag brukar bli... Alltså jag brukar inte lyssna på sådana här avsnitt. För jag brukar bli rädd av dem. Alltså grejer som hade kunnat hända mig. Alltså misshandel. Det kan ju liksom... Det känns typ för äkta och då blir man inte blir rädd av det. Men jag ska lyssna på det här i alla fall för att höra min mamma. Coolt ju. Jag har spelat upp lite här och fixat här. Och haft en nose strip och fått för ögonbrynen att bli lika dåligt som vanligt. Och samtidigt lyssnat på den podden och jag hittade mamma nu och med. Och han har ett hjärtstillestånd så han är ju död när ambulansen kommer till platsen. Akutläkaren Katrin Ruska beskriver Ricardos läge utifrån journalen. Men sen lyckas man... 35 och en halv minuter ungefär. ...om hjärtat och man kan ge honom ventilation med respirator. Alltså, jag brukar vara väldigt rädd för snart, så jag tycker faktiskt det här liksom är väldigt... Alltså, det är bra, så jag rekommenderar alla att lyssna på det. Och speciellt på 35 och en halv minuter, då kommer min mamma med. Det där vet jag. Allt längst upp till höger ligger nollan. Ja. L1, L2, L3 och så skyddsjuk. Ja, men har du mätt på den där och sett det? Nej, det har jag inte gjort, men så är det ju stickproppen. Ja, du det morfar har till att kompis här och hjälper oss. Och gör lite något. Hej. Hej. Men vi håller på att jaga råttor. Va? Ja. Usch, verkligt. Vad pepparkornsögon har de? De är så gulliga. Gulliga? Ja, det vet jag inte om jag håller med om. Klockan är typ 2:30. Jag tänker att jag ska bröda frukost. Är det tomten som har varit här? Det var han som är vaken i alla fall. Varför äter du gröt nu? Vad är det så hur otroligt tyst det var. När man höll den här tysta minuten. Ulrika By på Dagens Nyheter. Jag sitter och ska lägga upp gårdagens vlogg. Jag redigerade den och utklart allting igår. Men jag kan inte... Det blev över en kvart lång. Och då måste jag lägga upp den via datorn. Och det tar typ 40 minuter att göra det hemma. Fast vi har fiber och allting. Jag fattar inte att det var så jävla segt. Det laddar ju verkligen upp rätt video nu. Nej, jag tror jag laddade upp fel video. Nej, nu har den redan börjat bearbeta. Och det ska den inte göra. Hur fan gör jag nu? Jag lämnar fel. Nej men gud, den är uppe om... Nej men gud. Vi får se vad jag laddar upp för video nu. Nej. Lämna. Jag tror att det kan vara en video. Nej, den är uppe! Nej! Men gud, alltså ibland brukar jag filma massa videos när jag pratar med mig själv. Typ. Eller så här. När jag bara, kom ihåg att gå in på det här och kolla. Jag tror att jag laddar upp en sån video nu. Nej, nu vill jag typ gråta. Att jag brukar säga såhär. Alltså, typ när jag ligger och sover så här. Och så kommer jag på en jättebra idé. Och istället för att ta upp mobilen och börja skriva så brukar jag bara filma så här ett klipp på mobilen. Och säga mitt meddelande. Ta bort. Ja, det är en sån video. Ta bort. Jag är alldeles tårögd. Och bara säga. Kom ihåg att filma en sån här video. Kom ihåg att göra det här. Typ sånt. Det är en sån video som jag lägger upp nu. Oj, gud vad skönt att jag fick bort. Här är rätt video. Jag tänkte för att det är jättefullt att lägga upp den videon. Gud, jag blev tårig för att tycka att det är så konstigt. Nej men ja, vi blev liggande kvart och då måste jag lägga upp via datorn istället på mobilen. Så jag får lägga upp den nu för att igår när jag var klar med redigering klockan typ 00:30. Jag vill inte gå och sätta mig här och lägga upp video i en timme. Så ja, därför ska jag göra det nu. Så ska jag ladda upp en halv video som kommer upp om typ någon vecka. Fixa lite med det. Jag har planerat det här med min skål. Vi ska ses ikväll. Så det är skitkul att vi inte ens...
Tänker ni på att jag skriver annorlunda? Använder röstmemo istället för att skriva eftersom det är svårt med naglarna? Så jävla skönt, går asfort ju. Vad tycker ni? Sjuka jag. I'm ready to love you right now. I'm ready to love you. We can put this thing to bed. We can get out of our heads, cause right now I'm ready to love you. I'm ready to love you. I'm ready to love you. Hänga på tvätten och sitta i den här lampan. Perfekt, jag fick på lite crazy studio lights, min timelapse. Wow, oj jävlar. Ja, bra ljus, men varför är det så jävla kort sladd? Ja, ja, bra ljus blir i alla fall. Eller att det blir lite konstigt just nu. Ja, äntligen är jag klar med själva datorsarbetet. Tog så jävla lång tid, det är snart 4 eller? Ja, 4:15. Alltså jag sitter och länkar så här massa produkter från den här hemsidan som ska vara med i halen. Den halen kommer upp nästa torsdag. Hur går det? 16 eller 13 eller något. Så jag länkar sånt och bara så här. Bara så bara tagga. Det är verkligen den tråkiga delen tycker jag. Alltså redigera är det roligaste. Nu tänker jag gå iväg och köra lite mer på cross-trainer som jag körde igår. Superhurtigt. Jag vill verkligen... Bättre kondition, tappa lite fett också. Och då är ju verkligen cardio the way to go. Så jag ska börja köra. Alltså min mål är att köra lite typ en halvtimme crossfit om dagen. Så kommer det vara dagar jag har mer tid, kanske längre. Och när jag bara hinner köra 20 minuter i dagar. Gud vad fort om jag kör en bra antal backe. Men ja, det går att köra i alla fall. Och liksom, du vet, gamla mig själv. Jag ska börja skita mitt hår här också. Du vet, gamla mig själv. Och det var, men gud vad det håret igår, jag kan inte träna liksom mycket idag. För då kommer håret bli äckligt. Och det är såhär, fuck it. Alltså, nej. Vimma upp med sina mål för man fan offrar lite. Och det ska jag göra nu. Sätta på lite härlig musik. Och så kör vi. Still my heart up in a whiplash. I didn't know I could be kissed like that. No. It was 2 a.m. on Melrose. We were drunk and talking too close. Could have sworn that I saw you fall. Oh. I know that it's hard to give up your cards and show me what's underneath. We all got our scars over our hearts. Så, nu har jag blivit stressad till bussen. Men jag hinner, så känns skönt. Klockan är 6:02. Alltså min bena är inte, och den är helt kall. Jag måste göra, den är så dålig när jag skulle göra den. Alltså hårt. Träning gick helt ok, alltså jag fick fett ont i knät. Så jag körde typ bara såhär 25-20 minuter. Men, ändå plötsligt ingenting. Tänkte jag ta en buss som går om en halvtimme, men jag orkar inte vara hemma och plugga länge. Dock så pluggade jag bara på en halvtimme. Men nu ska jag åka till Matilda. Jag typ Linnea och Claudia där också. Lite på lilla main squad. Och ska vi ha så plockkväll. Alltså jag är svintaggad. Så, jag har precis fått på mitt busskort för att jag... Alltså på helgen när min brorsa har min bil, eller vår bil eller om man säger det. Då har jag busskortet och så byter vi liksom. Så har han busskortet på vardagen när jag har bilen. Alltså, men nu har inte vi hunnit byta, så nu fick jag... på mitt betalbusskort och inte det som han har som är bra. Så det var typ slut, jag fick bilda på det. Nu ska jag typ Matilda och Claudia borta på Coop. Och det ligger precis här så det är beskrivet. Han har redan börjat shoppa era små galningar. Hej! Vilken fin liten mössa du har. Är det ny? Ja, kan du säga. Hur länge sedan skulle jag göra? Nej, så länge sedan var det. Ja, ta det. Fan, vill ni bara ostgrejer? Vad fan är det för pepperoni? Ta okej, men jag kommer aldrig vinna mot er i alla fall. Nej, inte fuck ut då! Den här! Ja, fast det var svindyr. Serrano, mozzarella. Okej, kommentera down below. Visst är den här den bästa pizzan? Men jag vinner inte för att det är ojämnt antal. Ja, ta den då. Medan de bär chips kollar jag på dem i levningsplats. Jag frågade om jag skulle ta en här drycka, då var de tvärt emot. Jag vet, kommer ihåg så vann jag ju 1080 flaskor. Såklart. Nej. Jag skämtade i världens... Jag får jättebra humör. Men vad finns ranch då? Ja, men jag tror det var orange. Jag tar vad som helst, men jag spelar ingen roll.
Här börjar det byggas på, va? Här någonstans då. Borde inte vara bort vid mjölken. Det ligger där borta. Nej, där. Ja, det är där. Tydligen så alla jag har sett där som står borta och skäms för mig typ. Men kolla här, gamla shots. Vi har fireball och här. Ingefär alltså. Ingefär vet mig, men Anna var ju helt galet. Matilda är ju så ruttig som du redan sett dem såklart. De har funnits länge. Du ser ju hur liksom, torrt det ser ut. Känn på det, ja. Men varför är det klämmande? Matilda vill köpa bröd och halloumi istället för jättegod passionsfrukt. Nej, men passionsfrukt äter man på en sked och så är det borta. Det är större bröd för 20 spänn. Ja, det har rätt. Då går vi dit. Mm. Herregud. Fan, så jag får inte allt som jag vill idag. Jag känner mig jätte... Fan vad gott alltså. Matilda har nu med mig proff på att känna på bröd. Men känn själv. Ja, hellre det här än det förra. Ja, allt vi har köpt kan man ju ha på brödet. Ja, exakt. Lägg vin nu där på. Det blir ju världens godaste delikatess. Ah, vad skönt. Vi ser på film. Den där kostar 50. Den är så här... 87. Ja, ska lösa. Eller... Ta 50 då. Nej, de är dyrare ju, det är min bil. Ta den för 50. Det här kostar 60. Ja, men det är ju mer än den där. Ta det dyra. Det här är olika sorter. Det är fan många i de här, ser du ju. Nej, det bara tar ju tid alltså. Ja, men alltså jag har ju en idé att säga till om de skiter i vad jag säger. Jävla idiot. Vet du, de har ju fått välja allting hela resan. Jag har bara fått välja lite chokladsmak. Allt annat har ju de bestämt. Hej, Linko! Jag har inte fått en kram. Jag skulle varit med, jag är på Disney. Ja, bästa Linko, kolla, det blev en jävla... Åh, vad fan, så jävla pepperoni typ. Fixing för middagen görs, här väntar potatisen på att ugnen ska bli varm. Klavia skulle till korv. Här är feta ost på grejen. Oj, vad fint. Brödet måste vi göra. Men ta inte de är högst upp, då kommer det ju se helt fult ut. Vi måste vända på den här så att det ser fint ut så. Gud, helt skadade. Ja, det är inte allt klart det, men vi kan inte se hur det ser ut i mur i alla fall. It's hard to give up your cards and show me what's underneath. We all got our scars over our hearts, but that ain't gonna make me leave. Cause right now, I'm ready to love you. Right now, I'm ready to love you. Ja, det är goda som blir. Hej, hej, hej. Vad ska man göra helt seriöst? Det här är verkligen så det han vill göra. Vi har i alla fall 8 minuter i 11 nu. Nej, 12 är det väl. Eller ja, alldeles högst igen 00. Jag kom precis innanför dörren, alltså jag kom verkligen, alltså jag gick verkligen därifrån hit, satt mig bara för asen här lången. Jag ser så ratchet ut, alltså usch. Jag ska bara ta bort sminket nu och jag tog massa bilder vid middagen, som, eller jag tog bilder på mig, då ska jag liksom överföra och kolla om de blir bra, kanske lägga upp, fast kanske lite sätta upp en bild på Instagram nu. Nej men vi får se, och sen ska jag bara gå och lägga mig typ. Sen är det inte avsnittvloggen här imorgon. Jag tänkte först göra en alltså, vlogga både imorgon och idag i samma. Men jag har fått jättemycket material idag. Plus att imorgon ska jag verkligen lägga hela dagen på att förklara min uppsats. Och träffa Jakob troligtvis. Men verkligen uppsats. Alltså det kommer verkligen vara mitt main focus. Sen ska jag vara inne imorgon. Så jag kommer inte vlogga imorgon. Det känns så här. Jag vill verkligen fokusera på det. Och så att jag har vloggat både igår och idag. Och att den så här lite rolig. Jag vet inte. Alltså när man är med main squad som vi kallar oss för. Så vi ses ju ändå, men vi ses inte jätte ofta. Och då blir det att när vi väl ses, då vill vi verkligen catch upa liksom. Och då kan man inte dra och vlogga och bara, alltså vi snackar ju skit liksom. Alltså, fattar ni? Det är svårt att vlogga. Och sen, så säger ingen var typ skitsnygg, ingen typ ville upp film. Alla var så här, var liksom mjukisar, alltså. Ni förstår säkert. Men så därför blir det inte så mycket material därifrån. Men jag tycker ändå det var kul att ni kom med lite grann. Supertrevlig dag verkligen. Det var så himla kul. Men jag plockade middagen hos Matilda med tjejerna. Alltså verkligen så lyckat och så kul. Så jag hoppas verkligen att de där videon. Så hörs nästa. Hej då. Puss.